Sen exakt vad de gör, hur de handlar för att utföra det här, det vet vi inte. Så länge som det inte är nödvändigt med att stjäla, så gör de inte det. Är det inte nödvändigt att ljuga, så gör de inte det. Är det inte nödvändigt att mörda, så gör de inte det. Men om någonting av det här anses vara nödvändigt, så gör de det mer än gärna. För det ska de. Ja. Om det är så att någon över dem beordrar dem att göra det här, så då gör de det. Ja. De ska vara verktyg åt påvestolen. Det är det viktigaste. Och påvestolen, vet vi då, påvestolen är helt och hållet invigd i en rit som man alltså som är 180 grader från det man predikar för människor i stort.